Och här ska jag faktiskt visa en liten grej som vi kan... Nu ska vi se hur som är ganska välgörande. Ni ser här. Jag fick inte in den där impen. Inte då när man ramlar i vattnet. Och då tänkte jag kanske finns något där. Och jag hade rätt. Undrar om man springer fortare där i vattnet. Eller om det bara ser ut så. Okej, nu sticker jag härifrån innan impen kom. Inte innan imparna kommer. Jag tror som imponerade mig, för då springer rakt emot mig. Vilket är en liten rolig grej. Fast det bara någonting jag tror, det är inte riktigt säkert. Jag blev av med två blixtar på det där. Dumma fortkrypare. Det var inte så långt kvar på den här delen. Om jag minns rätt. Och jag minns rätt. Anyways, gott folk. Angående den här... Hur det går med Harry Potter Let's Play. Det har blivit några tekniska hinder. Som gör att... Det har gått extremt långsamt att lägga upp ett klipp. Men gott folk, jag lovar att jag ska lägga upp alla klippen innan augusti är slut. Och gott folk. Angående det här med mitt Let's Play när jag börjar skolan igen. Vi kommer att kunna föra Let's Play vidare. Men det blir inte lika ofta. Jag kommer ganska sent, så vi får se när jag kan fortsätta med min Let's Play. Men jag lovar att Let's Play ska bli färdig. Men jag lovar att jag kommer att göra Let's Play ändå, även när jag har börjat i skolan igen. Så det. Och där har vi en hemlighet. Och jag fick 4 av 4. Alla hemligheter tagna. Oj, bara 3 kort kvar. Och sen får jag min fjärde blixt. Vilket betyder att jag har 5 blixtar.